Tack så mycket för att jag har fått komma. Jag ska idag i alla fall då prata om peak oil, som är det centrala begreppet kring då oljetransformationen som vi står inför. Det kommer bli lite grundläggande om peak oil och olika konsekvenser som det kan tänkas få. Framförallt då på ett globalt perspektiv så kommer vi sen då att göra lite mer djupdykningar i vad det kan innebära för företag och kommuner och sådant. Så jag ska försöka sätta det i dess globala kontext. Tittar man på vad energi är för någonting så är den fysikaliska definitionen på energi förmågan att utföra arbete. Allting som ändrar den fysikaliska, den mätbara verkligheten som finns omkring oss kräver energi. Det kan vara de vanliga saker som transporter, att kunna flytta ett objekt från en plats till en annan plats. Vi har elproduktion, matproduktion, uppvärmning, kyla, att förvandla exempelvis järnmalm till rent järn. Allting som ändrar vår verklighet kräver energi. Och utan tillgång på energi så blir ingenting gjort. Och detta gör ju då energi till en väldigt unik resurs. Det finns ingen möjlighet att ersätta energi med någonting annat. Den saknar då substitut jämfört med många andra råvaror. Tittar vi då på det globala energiperspektivet så ser våra energisystem ut så här. Allting börjar då med det som man brukar kalla primärenergi. Det är förekomster av energi som man hittar i naturen. Men det är ju ganska opraktiskt att ha med sig en påse med vind i fickan om man vill åka någonstans. Så att man brukar ofta behöva konvertera de här naturliga förekomsterna till energibärare. Det kan vara exempelvis el, det kan vara raffinerade bränslen som bensin och diesel. Som fungerar då mycket bättre i exempelvis förbränningsmotorer. De är mer praktiska att ha med sig eller dylikt. Och de här energibärarna i sin tur konverteras då till energitjänster. Och det är energitjänsterna som vi är ute efter. Det är transporter, uppvärmning och de här grejerna som vi behöver för välfärd, ekonomisk aktivitet och andra sådana saker. Tittar vi då på hela mänsklighetens energikonsumtion så är det då en väldigt stor mängd energi vi använder. Cirka 12 000 miljoner ton oljeekvivalenter. Det är väldigt mycket energi. Utav det så kommer då en tredjedel från olja. Vi har 27% som kommer från kol, naturgas runt 21%. Sen finns det då lite biomassa, kärnkraft, vattenkraft och 0,7% övrigt. Så att globala energifrågor hänger väldigt mycket ihop då med fossil energi. Över 80% av all energi som mänskligheten använder är då fossil i sin natur. Och det är då helt enkelt det som driver det mesta av hela det moderna samhället. Och en viktig sak att komma ihåg är då att fossil energi är vad man brukar kalla en enabling resource för många andra naturresurser. Vi behöver exempelvis fossil energi för att bryta kol, för att stora mängder kol bryts i dagbrott av dieseldrivna gruvmaskiner och sådana saker. Så att helt enkelt olja är någonting som möjliggör väldigt mycket annat. Tittar vi då närmare på lite av energiutmaningen vi står inför så kan det väl egentligen sammanfattas så här. Det här är en graf som IPCC presenterade. Här har vi då de icke-förnybara energislagen. Det är de tre fossila, olja, kol, naturgas. Sen har vi då kärnkraft. Kärnkraft är inte fossilt, men det är inte förnybart. Och de här fyra står då för stora delar av energisystemet. Och vi vill ju då, hänvisning till klimathänsyn och sådana saker, öka mängden förnybar energi. Som i dagsläget är drygt 13% av världens energisystem. Och få den att försöka ersätta de här icke-förnybara grejerna för att skapa ett hållbarare energisystem. Men det är en ganska stor utmaning. Tittar vi närmare på det hela så ser vi exempelvis då att vindkraft står för 0,2% av världens energiförsörjning. Många tror kanske att det är större med tanke på den uppmärksamhet som vind- och solenergi brukar få i massmedia. Solenergin hittar vi här uppe, 0,1% av världens energi. Så de är försvinnande små jämfört med den fossila energin. Och även om de växer väldigt fort så är de fortfarande väldigt, väldigt små. Och jag ska då gå in lite mer på ryggraden i vår energiförsörjning, framförallt då oljan. Tittar vi närmare på olja så ska vi fråga oss, vad är egentligen olja? Olja kallas också då petroleum. Det kom ett begrepp som myntades av den gamla alkemisten Georgius Agricola 1546 i en av hans alkemistiska verk. Och det betyder då stenolja.
Petra betyder sten på grekiska och oljen betyder då olja. Och han tyckte det var då ett passande samlingsnamn för de här oljeliknande vätskorna som strömmade upp i marken på en rad olika platser. Och i dagsläget så är det då ett samlingsnamn för flytande föreningar utav då kol som sitter på kedjor med väteatomer som sitter runt omkring. Och det här är då en energikälla som man då kan strukturera om den molekylära strukturen på via förbränning och utvinna då energi ifrån. Den har varit känd sedan antiken, men den har blivit väldigt viktig då sedan 1870-talet när den moderna oljeran drog igång. Men olja är också då långt mycket mer än bara drivmedel för bilar och transporter. Totalt finns det då över 4000 produkter som vi gör utav olja. Det är allt ifrån DVD-skivor, sprängämnen, kontaktlinser, preventivmedel, paintballkulor, elektroder, aspirin. Det finns jättemycket olika grejer som vi tillverkar utav olja, så att det påverkar samhället på mycket mer sätt än vad många tror. En genomsnittlig västerlänning använder 150 oljeprodukter per dag. Och det är allt ifrån då plast som finns runt omkring bacon som man äter till frukost till exempelvis glasyrämnen på lösviktsgodis. Så att oljan finns integrerad på väldigt många mer ställen än vad man anar. Tittar vi då på olja så är olja ett ganska problematiskt begrepp. Det finns många olika underklasser utav olja. Vi har dels det som kallas kondensat. Det är helt enkelt tändargaser, sånt som man då kan hitta i tändare som man kan utvinna. Det finns också en biprodukt som kallas natural gas liquids som utvinns ifrån naturgasproduktion som man sedan då kan vaska ut de flytande delarna utav naturgasen, och det brukar kallas NGL. Kemiskt är det ungefär samma sak som kondensat, men kondensat kan man utvinna från oljefält medan NGL kommer då ifrån naturgasprocesseringsanläggningar. Sen har vi då det som kallas råolja, och råolja i sin tur brukar man då dela upp i råolja från gigantiska oljefält och råolja ifrån dvärgfält, där ett dvärgfält helt enkelt är alla fält som inte är tillräckligt stora för att klassas som giganter. Och gigantiska fält har då mer än 500 miljoner fat utvinningsbar olja. Och tittar vi då närmare på hur olja skapas så är det en väldigt viktig och tidskrävande process. All olja skapas då i marina miljöer. Vi har i många fall då någon typ av sjö eller ett hav där det finns mycket näring. Det kan vara innansjöar, det kan vara kontinentalsocklar eller det kan vara havsområden. Här sker det då en övergödning, det finns mycket näring i vattnet. Vi får en stor blomning utav alger och plankton. De frodas, de dör, de faller till botten, de börjar ansamlas på botten. Bakterier börjar bryta ner dem, men när bakterier då bryter ner död materia så konsumerar de syre. Och nedbrytningen kan bara ske så länge det finns syre på botten. Och till sist så kommer det att bildas en syrefri botten där den här nedbrytningen upphör. Och då börjar det ansamlas mer och mer döda alger på havsbotten som blir ett tjockare och tjockare lager som till sist då kommer att pressas ner i marken under sin egen vikt. Eller vikten från andra sediment som ansamlas ovanpå. Där det då ombildas till olja och naturgas, beroende på djupet och vart man hamnar. Kol bildas på en helt annan process. Här är det då träskområden. Vi har en ansamling av ved, löv, mossa som läggs under vatten. Det bildas till torv. Sen torven i sin tur blir brunkol som sen då uppgraderas till stenkol med tiden. Naturgas kan även då uppträda tillsammans med kol. Men kol och olja bildas av två olika processer och uppträder inte på samma plats. Tittar vi då närmare på det som kallas ett konventionellt oljefält så brukar de se ut så här. Man kan väl likna strukturen ganska så mycket vid en upp- och nervänd skål. Vi har någon typ av tät struktur som ser ut som den här upp- och nervända skålen. Och under den så finns en grundvattennivå någonstans. Oljan som har skapats från sedimenten ansamlas ovanpå vattnet för att olja är lättare än vatten. Naturgasen ligger ovanpå oljan. Och sen då helt enkelt från ytan kan man då borra sig ner, hitta den här upp- och nervända skålen och börja suga ut det som finns under den här. Och det är det här då som blir själva oljefältet, om det finns tillräckligt mycket för att motivera kommersiell utvinning. Tittar vi närmare på hur riktiga oljefält ser ut i verkligheten så här då en bild med avancerad 3D-seismik som föreställer då en del av världens största oljefält, Ghawar i Saudiarabien.
Vi ser det här blåa fältet i grundvattennivån. Vi ser formationen här då som innehåller olja som en långdragen ås. Röda delar är naturgas, gröna delar är olja som det då ser ut i verkligheten. En väldigt viktig sak att komma ihåg är att det finns naturliga gränser för vart olja kan bildas. Framförallt så handlar det då om geokemiska gränser. För att helt enkelt de här organiska lämningarna ska kunna ombildas till olja så krävs det då att de är då begravda på ett djup av ungefär 2 kilometers djup. Då är det runt 60 grader i marken och den här kemiska processen som bildar olja, katagenesprocessen, startar. Den når ungefär sin topp vid 120 graders temperatur i marken. Sen börjar nedbildningen gå ner. Och det är anledningen att vi för stora djup blir trycket och temperaturen för hög så att oljan kommer att koka sönder till naturgas. Och vid då djup större än 6 kilometer så bildas det knappt någon olja. Däremot så ökar bildningen av naturgas med ökat djup. Men även den i sin tur avtar när djupen blir för stora för att det liksom går inte att få ihop kemin. Så det finns då geokemiska gränser för vart oljan kan bildas. Där kan man exempelvis då se på fynden av olja. Man hittar väldigt lite olja på grunda djup. Sen hittar man som mest olja ner till ungefär 6 000 meters djup. Och efter 6 000 meters djup så bildas det i praktiken ingenting. Så det går inte bara att borra sig djupare och djupare och hitta mer och mer olja. För att tyvärr funkar inte geokemin på det sättet. Så det finns helt enkelt gränser för vart oljan är termiskt stabil i marken. Och det är viktigt att komma ihåg. Tittar vi då på världens områden där vi då har rätt geologiska förutsättningar för att vi ska kunna hitta olja så finns de här. De här gröna regionerna är sedimentära bassänger där det har skett en ansamling av organiskt material på land. De här purpurfärgade regionerna, nu slutade laserpekaren fungera. De här purpurfärgade regionerna, de är helt enkelt då sedimentära regioner som finns till havs. Och vi kan se då exempelvis Persiska viken och vi ser Nordsjön, en del av Arktis och annat. Och man har då alltid hittat all olja i såna här sedimentära områden. Och det här kan vi då se exempelvis på de sedimentära bassängerna sammanfaller då väldigt väl med fynden av gigantiska olje- och gasfält som då står för majoriteten av den olja och gas som har hittats i världen. Och exempelvis det är ingen idé att borra efter olja mitt här ute i Indiska oceanen och sådana platser för att där finns det då inte tillräckligt mycket. Perfekt, nu fick jag en ny. Så här ute finns det då inte alls rätt förutsättningar för att hitta olja. Det är liksom återigen begränsningar med de spelreglerna som finns. Det är lite grann som att plantera växter. För att det ska bli bra måste man plantera i bördig jord. Vill vi hitta olja så måste vi då borra efter olja på rätt platser, annars blir det ingenting. Men vi har ju lite tur, det finns ju lite olja här i Sverige. Har ni vägarna förbi Gotland så kan man då titta på oljefältet Rute som ligger några kilometer innan färjan till Gotska Sandön. Det fanns väldigt höga förväntningar på oljan på Gotland, men det är typ den enda plats i Sverige där vi då har haft tillräckligt mycket olja för man ska bryta sig om att göra någon utvinning av det hela. Men det blev kanske 150 000 kubikmeter olja man tog upp från Gotland och det har väl värmt några villor men inte så mycket mer. Det var liksom väldigt långt ifrån att bli någonting som var betydelsefullt. Men den viktiga läxan här är egentligen att vill man ha olja så måste man gå till de platser där det finns olja. Det är helt enkelt, man kan inte bara borra vart som helst. Man måste ha rätt förutsättningar för att någonting ska hända. Annars hittar man inte olja. Så en liten sammanfattning så här långt är väl att geokemin och geologin förklarar väldigt mycket vart olja bildas, vad det är för spelregler som måste uppfyllas för att vad heter, man ska kunna hitta de här grejerna. Det är någonting som då styrs av geologi och naturlagar som då har format jordens utveckling under mycket lång tid. Bildningen av olja är en process som tar väldigt lång tid. Det tar någonstans mellan 90 miljoner år att skapa olja. Och helt enkelt det finns gränser för vart oljan kan uppträda och de är helt oberoende av pris. Vi kan vara beredda att betala hur mycket vi vill för ett fat olja men det spelar ingen roll för att de här naturlagarna som sköter oljans skapelse kommer inte att ändra på sig oavsett hur mycket vi är villiga att betala. Och det är återigen bara de här naturliga gränserna för tillväxt och olja som man måste ha i åtanke. Och sen då om vi ska hitta petroleum, hur gör vi då? Det här är en väldigt vanlig bild som många har, att det handlar om att man ska åka ut någonstans. Man ska hitta olja, sen ska man borra ett stort hål och sen är problemet löst.
Men det är tyvärr inte riktigt så enkelt. Det finns väldigt mycket mer saker att tänka på i själva oljeletningsprocessen. Det går inte bara att borra mer och mer om man då inte borrar på rätt ställe. Sen finns också en väldigt intressant klassificering av oljeresurser. Man kan väl i praktiken då prata om 4 olika kvadranter för olja. Det finns dels formationer som är porösa. Det är lätt för vätskor att strömma genom de här formationerna. Det är sandsten och sånt. Sen finns det då lätt olja som strömmar väldigt lätt också. Och här hittar vi då den konventionella råoljan. Det är framförallt härifrån vi har utvunnit mycket av oljan i historien. Sen finns det då det som kallas tight olja. Det är exempelvis skifferoljan som man kan höra väldigt mycket om i media i dagsläget. Den finns då i form av, det är lätt fin olja, men det finns i väldigt tajta formationer där det är väldigt svårt att få fram oljan. Så får man hjälpa det på traven genom att spräcka berget då med fracking exempelvis. Sen finns det exempelvis oljesand med väldigt tung och trögflytande olja som går att utvinna också. Och det världen står inför nu är i praktiken att de här typen av olja håller på sina. Så att man har fått röra sig mot de här lite sämre områdena istället och börjat utvinna härifrån. Man kan väl likna det vid en fest. Jag brukar använda liknelsen för studenterna. Att det här är den fina, bra vodkan. Här nere hittar vi kanske lite sämre stark vin, stark öl och sådana saker. Och sen då i takt med att festen håller på utarma tillgångarna på alkohol. Så man drar upp det här, man börjar röra sig ner här och här och tar sämre och sämre grejer. Så till slutet på festen sitter man där med likörtryffeln och försöker upprätthålla partykänslan. Det går, men man får väldigt mycket problem på köpet. Och det är precis det som då oljeutvinningen handlar om. Man tar de lågt hängande frukterna först och sen blir det sämre och sämre grejer man får gå ner på. Det är vanligt pragmatiskt tänk. Tittar vi då också på klassificeringen av olja så finns det väldigt mycket problem egentligen med hur folk rapporterar olja. Så det är en myriad av olika definitioner på reserver, resurser, utvinningsbar olja och sådana saker. Det finns för ett system som brukar kallas 3P-systemet som utvecklades av Society of Petroleum Engineers. Och det är väl så nära en industriell standard för världen som man kan komma. Och det är ett system som bygger på sannolikheter. Man kan då prata om 1P-reserver. Det är helt enkelt reserver som finns med 90% sannolikhet att kunna utvinnas. Sen finns det då 2P, proven plus probable. De ska då existera med 50% sannolikhet. Och sen kommer man ner här då mot lägre och lägre sannolikheter. Och det här kan spela ganska stor roll vilken definition på sina utvinningsbara mängder man använder. Ett tydligt exempel är det här. Här ser vi då trenden om man tittar på 1P-datan. Här ser det ut som att världen får bara mer och mer olja. Den utvinningsbara mängden olja i världen ser bara ut att öka hela tiden. Vi ser inte någon som helst tendens på att det skulle bli brist på olja. Däremot om vi då inkluderar 2P-datan, det vill säga oljan som finns med lite lägre sannolikhet, det vill säga det som finns i både kommersiell drift samt det som man känner till men inte har tittat och haft i kommersiell drift, då ser vi att det händer någonting här. Att helt enkelt från 80-talet så ser det ut som att världens oljetillgångar har minskat. Och det är klart att en analytiker som bara kikar på den här dataserien, han kommer ju inte se ett problem. Tittar man på lite mer data så ser man att det här visar en helt annan typ av trend. Så att man ska vara ganska aktsam med vilken typ av definition som folk använder och just titta på det finstilta i studier. Vad är de räknar med? Hur har de lagt sina definitioner? För ibland kan man bara välja en definition som kamouflerar problemet. Och tittar vi då på 2P-datan som liksom är den framförallt bästa och mest realistiska definitionen på olja, så ser vi då egentligen följande trend. Vi hittade lite olja här i början när vi framförallt började borra efter olja i Mellanöstern. Sen hittade man mer och mer olja. Det nådde en topp på mitten av 60-talet. Och efter det så har då fynden av olja gått ner årligen. Vi hittar helt enkelt inte lika mycket olja som tidigare. Och den här blå kurvan är då källan till vår olycka. I början var det inte så stora problem. Här på det glada 60-talet. För varje fat olja vi pumpade upp, då hittade vi 5 nya fat. Och det var liksom inga problem. Men sen här på 80-talet så hände det någonting. Det var första gången vi då började varje år konsumera mer olja än vad vi hittade i nya oljefynd. Så att istället för att stoppa in pengar på banken och skapa det här överskottet, då började vi ta ut pengar från banken istället för att fylla på våra sparkonton. Och den här skillnaden mellan det vi hittar och det vi konsumerar,
Det är helt enkelt världen då som äter upp de här gamla överskotten som byggdes upp under 60-70-talet. Och givetvis, man kan inte producera olja som man inte har hittat. Utan man måste hitta oljan innan man kan pumpa upp den. Och därför måste då helt enkelt den här kurvan börja vända neråt någon gång i framtiden. För att vi kan inte ha en ökande produktion om vi då inte fortsätter hitta mer och mer olja. För att arean under de här två kurvorna måste vara lika stor. Vi måste helt enkelt hitta all olja som vi kan producera. Och tittar vi då på en del av det här materialet som exempelvis Energimyndigheten eller Västerlanden planerar efter, så bygger det då på att vi ska ha då historiska fyndkurvor som går upp här. Sen säger exempelvis olika instanser som USA:s geologiska undersökning att år 2030 då ska världen ha hittat så här mycket olja. Och så här mycket om det går riktigt bra, och sen här nere så har man hittat, vad ska man säga, en låg sannolikhet eller ett worst case. Och här är då den historiska fyndkurvan. Och man ser att det ska liksom till ganska så mycket av ett stort trendbrott för att den här historiska fyndtakten ska kunna hoppa upp hit. Och man behöver inte vara raketforskare för att se att det är någonting lurt. De här två trenderna verkar inte riktigt gå ihop om man inte då får någonting som kan förklara varför vi får det här stora trendbrottet. Och den typen av motiveringar är ganska svåra att hitta egentligen. Speciellt med tanke på att de sista helt orörda oljeregionerna, det var Nordsjön, det var norra Alaska och det var Nordpolen, och de började vi borra på 70-talet. Och det finns en enda kontinent där vi inte har borrat efter olja i dagsläget, och det är Antarktis. Och där finns det tyvärr 3 kilometer snabbrörlig is i vägen innan vi kan komma åt och borra på de passande platserna. Så att även det finns helt enkelt väldigt mycket att säga om vi ska kunna hitta så mycket olja som helt enkelt delar av samhället planerar för att vi ska hitta. Och så är vi då inne på frågan, hur produceras olja? Det är inte så lätt som att bara hitta olja och sen automatiskt få upp den till markytan, utan det finns ganska så mycket finstilta saker däremellan som just begränsar hur snabbt vi kan utvinna oljan. Viktigt att komma ihåg är att olja finns inte i underjordiska bassänger eller dammar. De finns snarare insprängda i de här små, små hål som finns mellan stenkornen. Det här är en bild på en sandsten. Vi ser de här kornen som bygger upp själva sandstenen. Och de här små, små svarta dropparna vi ser här och där, det är oljedroppar. Och när vi då vill utvinna oljan så måste vi då borra ett hål. Sen måste vi se till att de här små oljedropparna rör sig till hålet som kan sugas upp till markytan. Så att oljeutvinning är väldigt mycket som att klämma vätskan ur en tvättsvamp. Fast tvättsvampen ligger på några kilometers djup. Och detta är givetvis någonting som då får konsekvenser för hur snabbt vi kan göra det hela. Det handlar helt enkelt om att dra vätska genom porösa strukturer. Och det finns en mängd fluidmekaniska regler och begränsningar som kommer då att börja spela roll. Man kan titta på naturlagarna och sånt där. Har vi exempelvis då Darcys lag som är den viktigaste av dem då som styr hur snabbt oljeflöden kan styra sig. Jag ska inte gå in så mycket detalj på det hela. Men man kan kombinera den här med då termodynamiska lagar och bevarandet av massa och sådana saker. Sen får man då en generell beskrivning för hur det hela ser ut. Min ingenjörsstudenter brukar räkna på sånt där och tycker det är jätteintressant. Men jag tog bara med det för att skrämma er lite grann. Men man kan väl egentligen sammanfatta allting väldigt mycket som det här. Det handlar om att klämma på en tvättsvamp. Att klämma ut de första dropparna är väldigt mycket lättare än att klämma ut de sista dropparna. Så att när folk pratar om att glaset är halvfullt, tänk på en tvättsvamp. Någon har tagit den första halvan av vätskan i tvättsvampen och sen har vi kvar den andra halvan. Och tyvärr är det då halvan som är mycket svårare att få fram. Den kräver mycket mer arbete och är mycket jobbigare att få fram. Och det påverkar då mängden fysikaliskt arbete, hur mycket energi vi måste investera i själva utvinningen av olja. Det påverkar också mängden teknik vi behöver. Vi kommer att behöva mycket mer pumpar och apparater för att få fram den andra halvan från tvättsvampen. Och detta kommer också leda till högre produktionskostnader. Så det handlar om att klämma vätskan ur en tvättsvamp. Det är vad all oljeutvinning handlar om. Och då finns det ett problem här egentligen. Att många personer som brukar avfärda problem med oljeutvinningen, de brukar titta på storleken på tanken. Man tänker att det finns jättemycket olja tillgänglig i jordskorpan. Och bara det finns tillräckligt mycket olja i jordskorpan så kan vi då avfärda alla hot om att oljan ska sina i framtiden för att det finns så mycket i marken. Men tyvärr är det inte riktigt så enkelt. Utan det handlar också om storleken på kranen. Vi kan ha en väldigt stor tank. Men om storleken på kranen är väldigt liten så spelar det ingen roll.
för det är storleken på kranen och det är bara den olja vi får upp till markytan som mänskligheten kan använda för transportarbete, industriell verksamhet eller något samhällsekonomisk nytta som spelar roll. Man kan väl tänka på det väldigt mycket som att ha 1 miljon på banken. Så har man en uttagsbegränsning på 1 000 kronor om året. Man är miljonär på ett sätt, men inte i praktiken. Så att storleken på tanken och storleken på kranen är två helt olika saker. Och många typer av okonventionella olja som kärsand och sånt där, det kan vara väldigt stora tankar. Men väldigt små kranar eller kranar som är väldigt jobbiga att öppna. Så tänk på kärsand och fracking som jättestora lagerbyggnader med jättesmå dörrar. Det kan finnas jättemycket kul saker där i, men det är svårt att få ut det. I alla fall lika lätt och snabbt som man har gjort med konventionell olja. Tittar vi då på alla typer av oljefält så beter de sig på följande sätt. Det brukar då börja med att man hittar fältet. Man borrar en brunn och upptäcker att det finns olja. Sen gör man en testbrunn och man då kan utvinna olja som är kommersiellt intressant härifrån. Om så är fallet så bygger man upp fältet. Man har en platåfas. Man når förr eller senare någon punkt då när fältet börjar sina. Och sen kommer man då till en ekonomisk gräns när det kostar mer pengar att ha fältet i drift jämfört med värdet på den olja som man utvinner. Och då brukar man lägga ner fältet. Alternativt kan man fortsätta den här kurvan ännu längre och så kommer man till en punkt då det kostar mer energi att ha fältet i drift och driva alla pumparna jämfört med energiinnehållet i oljan man får upp. Och då är inte fältet en energikälla längre. Men oftast kommer den ekonomiska gränsen långt innan den energimässiga gränsen. Men vad ska man säga? Så det är också naturliga gränser som finns inbyggda i systemen. Och några exempel på hur det här ser ut i framtiden kan vi exempelvis, och i dagsläget kan vi se här. Det här är Stadfjordfältet från Norge, hittades på 70-talet. Man startade 79, man byggde upp fältet. Det producerade ungefär 600 000 fat under 10 års tid i den stilen. Sen började produktionen avta. I dagsläget är man då nere på produktionsnivåer mindre än 100 000 fat per dag. Den här svarta kurvan är då en fysikalisk modell som beskriver produktionen. Passar väldigt väl överens då med den observerade verkligheten. Modell och verklighet överensstämmer. Samma sak då för Gullfaxfältet. Levde kortare tid, hade en topp som nåddes nästan direkt. Sen började fältet avta. Vi kan se små variationer kring då ett jämviktsläge, men en dämpande produktion hela tiden. Fullt i enlighet då med Navier-Stokes-ekvationer och naturlagarna. Ska vi då försöka prognostisera hur fält beter sig i framtiden så kan vi egentligen bara titta på deras typiska beteendemönster. Här är då Jotunfältet. Ganska litet fält med en hög produktion. Här sista datan då, så kan vi bara extrapolera med de här fysikaliska modellerna. Dra ut dem i framtiden och skapa uppskattningar kring hur mycket olja vi kommer kunna få fram i framtiden. Och här finns då ingenting i det fysikaliska beteendet på fältet som tyder på att det helt plötsligt skulle gå upp hit igen och börja generera jättemycket olja. Det vore jättebra om det gjorde det, men tyvärr funkar inte verkligheten så. Det är lite grann som, vad ska man säga, en champagneflaska. Det sprutar jättemycket i början precis när man öppnar den. Sen blir flödet lägre och lägre i takt med att det sinar. Det är samma sak med oljefälten. Så en liten sammanfattning så här långt är då att själva produktionen påverkas väldigt mycket av de här fysikaliska begränsningarna som finns. Och de påverkas inte av pris. Vi kan vara beredda att betala hur mycket vi vill. Naturlagarna kommer inte att ändra sig bara för att vi har hög betalningsvilja. Däremot så spelar ju då pris och efterfrågan viss roll för vilken typ av teknik som folk är beredda att installera på sina fält. Är priset högre installerar folk lite häftigare teknik, vilket att vi kanske kan utvinna lite mer. Men återigen, det handlar bara om att klämma ut de sista dropparna från tvättsvampen. Och det kommer att kosta mer också om vi ska då klämma fram mer. Så att vi kan egentligen beskriva beteendet på all oljeutvinning väldigt väl då med fysikaliska och geovetenskapliga modeller. Tittar vi då närmare på hur världsproduktionen ser ut så är den stora frågan här, vilka fält och vilka aktörer är avgörande och vad kan vi vänta oss av framtiden? Som en startpunkt så befinner vi oss här i dagsläget. Världen producerar ungefär 85 miljoner fat per dag. Och ett fat olja är 159 liter. Skulle vi stapla de här faten ovanpå varandra så blir det ett torn som är 65 000 kilometer högt. Så det är en ganska ordentlig stapel med oljefat vi använder varje dag. Sen tillkommer ungefär lika mycket oljeenergi från då kol och naturgas varje år. Bara för att driva det moderna samhället. De här oljefaten räcker nästan två varv runt jorden.
Så det är mycket. Och på ett år så konsumerar då världen 31 miljarder fat olja. Och det är någonting som då räcker till planeten Venus om vi skulle stapla dem på varandra. Vi skulle kunna lägga ner alla rymdskepp och bara stapla våra oljefat istället, så är vi ganska snabbt ute till närmsta stjärna. Sådana saker. Vi kan komma ganska långt med bara att stapla oljetunnor. Och det visar väl egentligen den astronomiska mängden olja vi använder för att då driva samhället. Och tittar vi då närmare på oljesystemet så ser vi då att de gigantfälten, de fält som kallas då gigantiska, som innehåller mer än 500 miljoner fat utvinningsbar olja, är väldigt viktiga. Totalt finns det ungefär 70 000 oljefält i världen. 1% av dem är vad man kan klassa då som gigantiska. 99% är helt vanliga dvärgfält. Men de här gigantiska fälten står för ungefär hälften av all utvinningsbar olja. De är inte speciellt många, men det är väldigt ojämnt fördelat. De stora fälten fick det mesta av oljan. Och de 100 största fälten i världen står för 46% av all oljeutvinning. Och tittar vi närmare på andra grafer så kan vi se exempelvis världsproduktionen här. Här ser vi då det röda fältet där de 20 största oljefälten i världen. De står för 25% av all olja som produceras. Sen har vi då de andra drygt 400 gigantfälten som jag har i min databas här. De står för ungefär 60% av all råoljeutvinning. Sen har vi resterande 69 500 fält som täcker upp resten. De flesta oljefält som finns i världen genererar väldigt små mängder. Det är någon fat per dag eller så vidare. Så att allting handlar egentligen väldigt mycket om vart de här gigantiska fälten ligger, för att det är där den största påverkan på systemet ligger. Norge kan vi ta som ett exempel. Norge har drygt 120 oljefält om jag minns rätt. 74% av all olja finns i deras 16 gigantiska fält. Sen har vi då drygt 100 dvärgfält som innehåller 16% av oljan, lite kondensatfält, något 20-tal, och sen har vi då lite naturgasfält som innehåller NGL. Men totalt handlar den absolut största majoriteten om det som finns i gigantfälten, och det är Statfjord, Ekofisk, den typen av fält. Kina är samma sak. Här har vi då Daqing. Daqing är ett enda fält som har stått för ungefär en tredjedel av Kinas produktion. Daqing betyder den stora festen på kinesiska. Och när man hittade det här fältet så blev då Mao så pass glad som tyckte hela regionen skulle byta namn till Daqing för att fira. Det har stått då för ungefär 1 miljon fat per dag och legat på platå ända sedan 70-talet. Pikade för ett tag sedan, är numera på en svag nedgång. Kineserna har 8 andra gigantiska fält som då har täckt upp ganska så bra. Sen har man då småfälten här uppe då, så att processen driver fortfarande framåt och man ökar produktionen svagt. Men ryggraden i den stora produktionen, de här gigantfälten, då har inte gjort någon radikal ökning. Så man då drivs ganska så mycket av att sätta mindre och mindre fält i drift. Och då kanske ni frågar er varför jag pratar så mycket om enstaka oljefält. Vi ska ju komma till peak oil. Och det gör vi på den här bilden. Peak oil handlar ju då om oljeproduktionen i en region. Och alla regioner består av en summa av olika oljefält. De är olika stora. De startar vid olika tidpunkter i tiden. Och de sätts i drift och beter sig på olika sätt. Och summerar vi ihop då alla fält som ingår i en region, då kommer vi då fram till totalen för regionen. Och det är då när totalproduktionen från alla de här oljefälten i regionen når sin topp, som vi då pratar om punkten peak oil. Så peak oil är ett begrepp som då gäller för regioner eller grupper utav fält, inte för enstaka oljefält. Och sen då när den toppar så går den ner efteråt. Och anledningen till att oljefälten börjar gå ner, det är vad man då kan prata om som peak-mekanismen. Och grejen här är egentligen då att de billiga resurserna, det vill säga de bra grejerna, tänk på vodkaflaskan på festen, de blir utarmas. Man får börja ta de sämre och sämre grejerna med högre utvinningskostnader, och man tvingas ta sämre och sämre grejer. Och sen med tiden så kommer det då bli svårt att investeringarna och helt enkelt bara logistiken kring att starta ett större och större mängd och hitta och starta de mindre fält. Att få problem med stigande kostnader, tillväxten kommer att avmattas, och med tiden då så kommer det övergå till en minskning. När inte längre startandet av nya fält klarar av att ersätta minskningen i de gamla fälten. Och då helt enkelt går hela regionen då mot den här produktionstoppen, peak oil.
Ett bra exempel är just Norge, vårt kära grannland. Här ser vi då hur det ser ut om man tittar på Field by Field-vy. Här hittade man då Stadfjord, Gullfax, Heidrun, många av de andra gigantiska fälten i början. Det är lite som ett självplock med jordgubbar. Man tar de stora fina jordgubbarna först. Det var precis vad norrmännen gjorde. Man startar de största fälten. De är också svårast att missa när man letar för att de just är större rent geografiskt. Sen helt enkelt när de här fälten började sina, då startade man lite mindre fält. När de lite mindre fälten började sina fick man starta ännu mindre fält. Och så där höll man på. Och år 2000 höll man på att starta pyttesmå fält för att försöka ersätta de här gamla fälten som sinade. Och det gick inte längre och hela då Norge nådde en maximal oljeproduktion runt år 2001. Och sedan dess har då produktionen fallit. Och helt enkelt, återigen, samma mekanism kan jag visa för 50-60 länder. Det ser alltid ut på ungefär samma sätt. Man startar de största och bästa fälten först, sen försöker man ersätta dem med mindre och mindre och sämre grejer. Och till sist så blir det bara svårt. Och kombinerar vi då de här modellerna jag pratade om tidigare med fältbeteendet så kan vi då göra prognoser för hur det kommer att se ut för Norge. Norge har ju i dagsläget fallit ner till, vad ska man säga, vi ska se vart de är. Någonstans här runt 1,5 miljoner fat oljeproduktion. Och det är en ganska stor minskning från nästan 3,4 miljoner fat man hade tidigare. Och även om man då har hittat en del nya fält i framtiden, framförallt den här stora blobben här nere, Johan Sverdrup-fältet, jättebra nyheter från Lundin Petroleum när man hittade det hela, 2 miljarder fat. Största oljefyndet i Norge på, vad ska man säga, 30 år. Ganska lite, det är någon månads världsproduktion. Om man då tänker på de 31 miljarder år faten olja världen använder på ett år. Det är klart att det kommer spela viss roll, men det kommer inte vända den generella trenden som pekar neråt. Så att 2030-2040 kommer Norge vara nere på ganska små exportvolymer vad man hade tidigare. Och sen förbrukar de då själva kanske 0,2 miljoner fat olja för eget bruk. Så att Norge kommer att långsamt klinga av det sakta avtagande produktion. Samma sak då för Danmark, det är samma beteende här. Giganterna har pikat det på väg neråt. De har lite nya fält och även möjlighet att hitta mer olja på plats som man inte letat tidigare. Men det är ingenting som rimligtvis då kommer att kunna vända själva trenden. Och det finns jättemånga andra länder som då har samma typ av beteenden framför sig. Och tittar vi då på hur egentligen världsproduktionen har sett ut, så har den sett ut så här. Från 60-talet då så ökade produktionen väldigt kraftigt. USA gav ju hjälp till västvärlden och Västeuropa för att man skulle kunna resa sig på fötter efter andra världskriget. Man tyckte helt enkelt då att Europa borde överge den här gamla självförsörjande kolekonomin som var primitiv. Man skulle satsa på den här nya billiga energikällan i form av olja från Mellanöstern. Och det gjorde då att hela Europa började importera väldigt mycket olja från arabvärlden. Men sen kom då oljekrisen på 70-talet. Det blev politiska bestyr kopplat till staten Israel. Första oljekrisen kom, produktionen gick ner. Det återhämtades efter ett tag. Produktionen började växa igen, fast med lite mindre ökningstakt än tidigare. Sen kom den andra oljekrisen helt enkelt kopplat till revolutionen i Iran. Det blev en större finansiell nedgång i världen. Världsekonomin blev lidande och en stor kollaps i sviten av det. Sen återupptog produktionstillväxten sig igen. Behovet av olja började växa, fast med en ännu lägre tillväxttakt jämfört med tidigare. Sen nådde man då ungefär 2005. Och sen 2005 har då världens oljeproduktion varit i praktiken konstant. Man har hållit en oscillerande, stabilt jämviktsläge då kring ungefär 85 miljoner fat per dag. Och vi har då viktiga trender som den här stillastående produktionen. Priserna har ökat mycket och man har letat efter olja på en mängd nya platser. Men det har inte ökat den totala produktionen av världen nämnvärt. Vi har sett ökande priser på olja, energi, mycket råvaror. Vi har också sett geopolitiska spänningar kring oljerika resurser. Jag kommer komma in mer på det lite längre fram. Och vi har också då sett väldigt tilltagande oro över framtida tillgång på fossil energi. Det är dels peak oil-debatten som vi kommer få höra mer om, men även andra länder då som har försökt säkra tillgång på fossil energi för att man har insett att det kan vara bra att försöka ha de här ändliga naturresurserna, framförallt de viktiga energiresurserna. Och då också frågan, varför har vi haft den här stagnationen?
trots kraftiga prisökningar, ny teknik och massa nya tillstånd, då har industrin bara varit kapabel till att hålla produktionen konstant. Och det innebär då att alla nystartade oljefält, de har precis bara kunnat kompensera den fallande produktionen från de gamla fälten i världens flotta utav, vad ska man säga, oljefält. Man har liksom inte kunnat åstadkomma någon nettoökning för att helt enkelt nytillskotten åts upp utav de försvinnande fallande produktionen i de gamla enheterna. Och då blir då den viktiga frågan, hur snabbt försvinner det vi har? Hur snabbt minskar produktionen i oljefält i genomsnitt? Så vi vet ungefär hur mycket ny olja vi måste hitta varje år bara för att hålla produktionen konstant. Sen måste vi tillföra ännu mer olja om vi vill kunna öka utbudet. Och det här är någonting som folk har forskat mycket på. Det är vad jag själv håller på mest med de dagarna. Olika instanser har kommit fram till att produktionsminskningen är någonstans från då 4% upp till 8%. Min egen studie placerade den här vid 5,5-6,5% årlig minskning. International Energy Agency på ungefär samma siffra. Och man kan tvista jättemycket och bråka med andra akademiker om vilken procentsats som är bättre än den andras. Men tittar vi på vad det här innebär i runda slängar så pratar vi om då 4-7 miljoner fat olja per dag i produktionskapacitet. Det är ett nytt Nordsjön varje år vi måste hitta och sätta i drift. Bara för att upprätthålla produktionen på en konstant nivå. Vill vi öka produktionen måste vi hitta ännu mer än ett nytt Nordsjön per år. Och det är en ganska stor utmaning. Världen har lyckats, eller oljebolagen i världen har lyckats göra det sedan 2005. Men det blir svårare och svårare. Och tittar vi då på vad man måste hitta till 2030 för att nå de här målen som en del samhällsplanering kretsar kring. Att vi ska då få upp råoljeproduktionen till nya nivåer och vi ska producera en bit över 100 miljoner fat olja per dag. Då kommer det vi har att klinga av. Så att bara för att liksom få upp den här saken så måste vi då sätta 50 miljoner fat per dag i ny produktionskapacitet. Det är 5 nya Saudiarabien. Någon som tror att man kommer hitta och sätta 5 nya Saudiarabien i drift de närmaste 16 åren. Det är ganska orimligt. Men det är fortfarande vad en hel del prognosmakare hävdar och vad mycket samhällsplanering baseras på. Tittar vi då på vad som deklareras i oljebranschen så ser vi då att det är klart att alla oljebolag brukar rapportera sina stora kommande projekt och sånt där. Men de här deklarerade nyprojekten, de kan vara ganska imponerande, men väldigt mycket av det äts upp utav det som kommer att försvinna från de befintliga fälten. Så några nettoadditioner finns inte direkt. Och det är därför vi har haft höga priser och en fortsatt väldigt tajt oljemarknad. De nya projekten klarar inte av att åstadkomma någon nettoökning. De klarar bara av att hålla produktionen på konstant nivå. Och tittar vi då närmare på peer-reviewade vetenskapliga studier så är det en sammanställning av 38 olika studier där forskare har försökt titta på vart oljeutvinningen kommer att kunna ta vägen i framtiden. Och det är en mängd olika studier. Vi är här i dagsläget och man startar vid lite olika tidpunkter. Men vi ser att de flesta, allra flesta är överens om att det kommer att gå neråt. Och ja, är man utförsåkare hade man kanske ropat äntligen ut för, men tyvärr är det väldigt svårt för, vad ska man säga, samhällsekonomi, energisäkerhet, många länder och sådant som är beroende av olja för att upprätthålla sin befintliga välfärd och sina befintliga system. Då är inte det här bra nyheter. En del studier är ganska stora avvikelser, men de allra flesta ligger just här nere. Och vad ska man säga, tittar man då på vad oljeindustrin själva säger så publicerades en väldigt viktig rapport som jag starkt kan rekommendera om ni är intresserade av frågan. Läs den här rapporten. Den skrevs av United Kingdom Energy Research Center, det vill säga en statlig kommitté som tillsattes av Storbritannien. Och man sammanställde då över 500 studier. Man analyserade industrins egna prognoser, man tittade på vetenskapsmän och sådana saker. Och man jämförde olika då samhällsframtidsprognoser och man drog följande slutsatser. En peak i den konventionella oljeproduktionen innan 2030 är troligt och det finns en signifikant risk att peaken inträffar innan 2020. Och med signifikant risk körde man med samma terminologi som IPCC, det vill säga 90% sannolikhet. Och man noterade också att alla prognoser som placerar peaken i konventionell oljeutvinning efter 2030, de vilar då på antaganden som i bästa fall är optimistiska och i värsta fall är orealistiska.
Så att det finns ett stort konsensus inom oljebranschen och bland insatta experter inom oljebranschen att peaken är här. Eller väldigt, vad ska man säga, nära i framtiden. Men det har inte riktigt blivit allmänt vedertaget bland alla ännu. Men det är på väg ut om man märker en ökande acceptans för frågan på många sätt. Så det är hög tid att börja svänga om. Och sen tänkte jag avsluta lite grann då med framtida konsekvenser. Vad kan vi vänta oss utav tilltagande brist på olja? Det finns dels någonting som jag pratade om tidigare, är ju att oljan egentligen finns integrerad i det mesta utav i samhället då, som just en enabling resource. Så vi kommer att få många makroekonomiska konsekvenser. Dels då högre oljepriser beroende på hur oljemarknaden fungerar på kort och vad ska man säga, medellång sikt. Och problemet med höga oljepriser är att när oljepriserna går upp så blir det dåligt för samhällsekonomin. Man undergräver samhällsekonomiska betalförmåga och genererar ekonomiska problem. Vi kommer också då se en inkomstförskjutning till oljeexporterande länder. Vi börjar redan i dagsläget då se hur aktörer från Mellanöstern köper upp allt ifrån fotbollsbolag till, vad ska man säga, bolag och mycket annat i västvärlden. De har fått så mycket pengar, de har mer pengar och de kan göra av med sina hemländer, så de köper upp delar av andra länder. Och det är någonting som kan väntas fortsätta i framtiden tack vare då inkomstförskjutningen. Vi har också då en stark koppling mellan olja och ekonomiskt välbefinnande. BNP och oljebehovet har hängt ihop väldigt nära i all historia. Alla ökningar i världens BNP har sammanfallit då med ökningar i oljebehovet. Och tittar man då närmare på det hela så har exempelvis Hirsch bestämt att sambandet är ungefär 1:1. 1% minskning eller 1% ökning i historien i BNP hängde ihop med 1% ökning i oljeanvändningen. Och om vi då börjar se 1% minskning i oljetillgången, kommer vi kanske också börja se 1% minskning i världens BNP. Och det blir väldigt dåligt då för samhällsekonomin och sådana saker. Och problemet är här att höga oljepriser underminerar ekonomin och skapar då finansiella besvär. Så framtida världsekonomiska läget och oljeförsörjningen hänger väldigt mycket ihop. Tittar vi då på oljeutvinningen och oljepriset så såg det ut så här. Oljan låg runt $20 fatet, sen från här så började det sticka uppåt. Den steg upp till $147 var det som högst. Sen kollapsade det då efter Lehman Brothers och triggade hela den här finansiella besvären som kom då. Sen återhämtade sig oljepriset, började stiga igen och när man var uppe här kring $120. Delvis drivet kring oron på Krim och sådana saker. Och vi vet att stigande oljepriser är jätteskadligt för världsekonomin. Alla recessioner vi har haft i världshistorien har hängt ihop med höga energipriser. Och oljepriset är en jättebra indikator för energipriset världen över. Tittar vi exempelvis då på vad IMF, International Monetary Fund, hur de förväntar sig att oljepriset kommer att utveckla sig under då peak oil scenario, så ser vi här. Det kommer att gå uppåt. Vi kanske ser en temporär dämpning här i dagsläget, men sen kommer det att gå uppåt. Om vi då pluggar in peak oil produktionsscenarier i samma typ av finansiella modeller man använder för att, vad ska man säga, ge råd åt ekonomiska beslutsfattare i dagsläget. Det är klart det finns osäkerheter, men det finns ingenting i modellen som pekar på att oljepriset kommer att gå neråt eller att det ska bli billigt med olja igen. Vi kommer att se högre och högre priser. Och i värsta fall kanske $240 per fat olja 2025. Och i rimliga fall kanske 180. Så att det blir dyrare och dyrare med drivmedel och olja. Sen finns också mycket, vad ska man säga, dolda beroenden och problem inbakat i oljeförsörjningen. Olja är ju den här enabling resourcen, så att den finns då inbakat i mycket annat via de här globala försörjningskedjorna. 95% av all energi som finns i transportsektorn kommer från oljeprodukter. Och allting som transporteras får ju därigenom ett inbyggt oljeberoende. Och oljeinput som diesel och många sådana saker är stora utgiftsposter för alternativ energi. Väldigt mycket skogsindustri bygger på dieseldrivna skogsmaskiner. Vi har jordbruk som använder konstgödsel som görs av naturgas. Naturgas är sin tur utvinns som en biprodukt i oljeutvinning på många sätt. Så att oljan har sina fingrar instoppat lite överallt och många saker hänger ihop. Höga oljepriser tenderar att fördyra alla alternativa energislag också. Så att det är en stor utmaning och mycket mer problem än vad man tror.
Ett exempel på detta är någonting som man då kan titta på, power capital costs. Det här är ett kostnadsindex för hur mycket det kostar att bygga ny kraftproduktion i Nordamerika och Europa. Och vi kan se här att indexet var 100 här, sen år 2003 så började oljepriserna sticka. Sen drog de iväg jättemycket. Och det spelade ingen roll här om det var helt enkelt då ett kraftverk, ett vindkraftverk, gaskraft, kolkraft, kärnkraftverk. Alla kraftverk blev dyrare för att just högre oljepriser gjorde råvaror dyrare, transporter, kontraktarbetare och allt möjligt blev dyrare. Så att det blev dyrare. Samma sak kunde vi se här i Europa också. All kraftproduktion blev dyrare att bygga tack vare högre oljepriser. Och det är ett problem. Och vi står då inför ett nytt ekonomiskt landskap för investerare i energi. Vi har också problemet här med fallande exportnivåer som finns i många länder. Indonesien var tidigare en medlem utav OPEC, men de blev utkastade för att de inte längre var självförsörjande med olja. Egypten är ett annat fint exempel. Egypten hade från början en ganska hög oljeproduktion. Ganska mycket av oljeproduktionen kunde exporteras. Den egyptiska staten fick väldigt mycket intäkter från oljeexporten. Man använde oljeexporterna för att subventionera fattiga människor så att de skulle kunna ha drägligare liv med billigare drivmedel och billigare mat. Men i takt med att den inhemska konsumtionen, den här blå kurvan, började öka så började man äta upp nästan hela sin egen oljeproduktion i form av inhemsk oljekonsumtion. Och någon tillgänglig volym för oljeexport fanns inte längre. Och då blev man då till sist tvingad att ta bort de här subventionerna utav mat och drivmedel för fattiga. Många personer blev arga och ganska så missnöjda med sin regim. När helt enkelt drivmedel och mat blev 3-4 gånger dyrare än tidigare. Men man hade ju inget val. Man hade inte längre intäkter från oljeexporten att subventionera den fattiga halvan av befolkningen med. Vi ser också då olja och konflikter. De hänger nära ihop med varandra. Vi har ju dels sett de två Irakkrigen och lite olika tänkbara förklaringar till de konflikterna här. Vi har också den här mannen och det som pågår kring Ryssland som helt enkelt använder sin energi som ett påtryckningsmedel. Putin har själv skrivit en avhandling i ekonomi om då energi och politik. Vi har exempelvis den här Carter-doktrinen som Jimmy Carter myntade under sin tid som president. Och han tyckte att den amerikanska positionen skulle vara väldigt klar. Att alla försök av utomstående makter att få kontroll på Persiska gulfen skulle man då se som ett angrepp på USAs vitala intressen. Och sådana angrepp ska besvaras med alla tillgängliga medel, inklusive militärmakt. Och det här är då en av de här kalla krigspolicyerna som fortfarande finns kvar och till viss del då hade ett finger med i spelet i invasionen av Irak och sådana saker. Bush-administrationen är ganska intressant också. De var många som hade nära anknytningar till oljebolag. Och de hade då energisäkerhet som ett viktigt mål. Och man såg då framförallt att sprida demokratier i Mellanöstern som ett sätt att säkra oljetillgången. Här kan vi då se oljetanken Condoleezza Rice. Sen insåg man att oljetanken som hette Condoleezza Rice, det var inte så bra PR när den då åkte till Irak och hämtade olja. Så man bytte namn på den efter hon blev utrikesminister. Ja, och Bush-regimen gjorde ganska så många olika saker och givetvis de hade ju flera anledningar. Man hade ju den här kampanjen Operation Iraqi Liberation som man tänkte använda från början som sen förkortades OIL. Så insåg man att det var inte så bra så man bytte namn på den till Operation Iraqi Freedom. Men en kall kalkyl av det hela, att det finns exempelvis Cost of War är då en sajt som försöker uppskatta hur mycket då kriget i Irak har kostat. Det är 800 miljarder dollar hittills. Det kan vara en ganska stor kostnadspost, men tittar man då på hur mycket olja Irak har, det är 150 miljarder fat olja. Och antar vi då ett oljepris så ser vi att Iraks olja är värt ganska mycket. Hittills har kriget bara kostat 5% av värdet på den irakiska oljan. Så om man struntar i de här etiska tillkortakommandena i den här kalkylen så är det inte direkt en dålig affär rent ekonomiskt. Sen finns ju fortfarande mycket problem kopplat kring amerikanska bolag om de kommer att få tillgång till all den irakiska oljan eller inte. Men tittar man på det rent ekonomiskt, det behöver inte ha varit en dålig affär. Andra exempel på den här typen av ganska så
oljerelaterade beteenden än just Libyen, när det blev problem och instabilt i Libyen. Väldigt mycket olja från Libyen gick just till Italien, Tyskland, Frankrike och många andra länder. Och det är klart att OECD-länderna var ganska pigga på att ingripa när man då kände att både gas- och oljeleveranser från Libyen hotades av det tilltagande inbördeskriget när Gaddafi-regimen föll. Så var det att där olja var väl kanske också en del av anledningarna att man ingrep. Inte bara att man ville hjälpa till att störta en otrevlig diktator. Det fanns även ett kalkylerat egenintresse. Tittar vi på exempelvis den kinesiska oljestrategin så kan den då sammanfattas på följande sätt. Att man har då helt enkelt en policy att man ska försöka dels undvika peak oil-problem. Och det här ska man då göra genom att titta på hur självförsörjande med olja och gas man är. Så man ska då titta på hur mycket självproducerad olja man har, så delar man det med totala oljekonsumtionen. Så vill man då att den självproducerade halten ska vara mer än 50%, att man ska i alla fall stå för halva sin oljeproduktion på egen hand. Och så har man då lite olika metoder man kan göra för att försöka minska oljeanvändningen också. Men det här har då omsatt i praktiken inneburit att Kina har börjat köpa upp oljeproduktion i andra länder. För att om det är kinesiska bolag som äger oljefält i andra länder, då kan man ju bokföra det som kinesisk oljeproduktion. Och då kan man uppfylla sin policy här. Så i dagsläget så driver då kinesiska oljebolaget CNPC, China National Petroleum Company. De har 65 projekt som man då driver i 25 olika länder. Man har köpt in sig i Kanadas kärsand, man är i Venezuela, man är en hel del i Afrika, Sudan exempelvis. Man är i Oman, här, man är i Ryssland, man är i Australien och så vidare. Så att man helt enkelt sträcker ut sina, vad ska man säga, tentakler lite här och där för att försöka säkra oljetillgångar. Så avslutningsvis här, så att vad världen egentligen står inför nu, att vi rör oss från en era med billig och lättillgänglig olja mot en tidpunkt där det helt enkelt kommer att bli dyrare och mer svårtillgänglig olja som folk tampas om. Och vi kan då se ett globalt ökat intresse i energisäkerhet och framförallt då i form av konflikter och intresse kring oljerika länder. Man vill helt enkelt försöka säkra oljan man behöver. Alla länder behöver i regel olja för att bara driva och upprätthålla det befintliga systemet. Man behöver även då olja för att driva energi och omställningar mot nya energisystem. Och man ska alltid komma ihåg att det finns i storleksordningen 3000 triljoner US-dollar motsvarande utrustning som kräver olja för att kunna fungera. Och om inte de här utrustningarna används så blir det en sorts kapitalförstörelse. Så det finns då stora beroenden som är inbyggda i stora delar av samhället. Och vi kan också då se ökade rörelser mot okonventionella kolväten eller alternativ energi. Man satsar mer på kärsand och fracking för att det genererar samma typ av kolväten som vi har i dagsläget. Men folk investerar också då i kärnkraft, vindkraft, solceller och sådana saker också. Helt enkelt försöka hitta nya sätt att få den här energin som samhället behöver. Så energiomställningar är runt dörren och så är det bara frågan om människan kommer att möta det på ett bra sätt eller ett sämre sätt. Så jag tackar för uppmärksamheten.